Så där. Den här uppgiften börjar jag att ställa upp på ett sånt här divisionsstreck. Här har jag då 2A upphöjt till 2. Och det skriver jag som 2A upphöjt till 2. Där. Och där. Här i täljaren har jag då 2A inom parentes upphöjt till 3. Det är detsamma som 2 upphöjt till 3. Så jag skriver här 2 upphöjt till 3 multiplicerat med A upphöjt till 3. Sådär. 2 upphöjt till 3 är 8. Och sedan har jag då a upphör till 3 där genom 2a upphör till 2. Sådär. 8 delat med 2, det är lika med 4. Sen har jag a upphör till 3 delat med a upphör till 2, det är samma som a upphör till 3 minus 2. Det här blir då fyra stycken a i slutändan.